Ja, välkomna upp då till kommentatorshytten med Henrik Elofsson och Håkan Rollén. Vi är live på KBG Arena, elitserien live sänder bandy. Flexibel på rören. Det kommer en lång boll, eller lång, den är en flip som hamnar hos Seppänen som skjuter. Ja. Det är en hörna för Motala. Ja. 1-4 ut gällande hörnskyttet när bollen kommer in. Seppänen skjuter. Oh! Ja, det där är inte långt ifrån. Ska högt upp med försvarslinjen Fridesås. Då studsar den förbi till Nenander. Men Gustafsson är tät. Ja, bra gjort av målet. Spetsar Johansson. Ja, det. Och då är det ett fint läge för Fredrik Lund. Men den där passningen hamnar hos Rolén. Ja, vi har ingen fortsättning i Sandviken för Bjerkegren. När Frillesås ställer om igen. Ja, det här ser farligt ut. Var hamnar bollen? Är det Tagesson? Åh, oh, ja, då åker man in med bollen nästan. Där. Kommer ett lyft igen. Anders som är där och krigar. Det är straff. Ja. Domaren hittar en straff. Ja. Som lägger bollen på straffpunkten. Jag ser inte härifrån. Är det Henninen? Kasper Henninen som får chansen. Går den lågt på vänster sida av målvakten då? Han har skjutit där några gånger. Det vet väl Gustafsson om. Henninen mot Gustafsson. Ja, han sitter till vänster om målvakten. En bra straff. 1-0 Henninen. Ut på isen. Fredrik Johansson. Lyfter långt. Titta här Jönsson! Ja. Vad gör han? Nej, han missar därifrån. Jag tror. Får han någon ordning på bollen in i straffområdet? Ja, det blir lite lurigt. Rolén är där. Rolén gånger två! Bollen in. Vem är det som skjuter? Ja, det är ju jättefarligt. Ja, det är mål! Bra. Jag såg inte Jussi. Den stängs in i mål. Skott från Nordlund. Ja, bra räddning, bra räddning. Där ser han bollen hela tiden. Ja, Frillesås en period när man bemannar. Jajamensan, de trycker ner mot och får bollarna så att Motala-försvaret får jobba hårt. Oh, titta här! Ja, det är läge. Vilket läge från slottet! Någon boll från Emretsson. Det finns Kumpa, ja. Där finns Fredrik Johansson som skjuter. Men inte bättre än att... Ny boll in mot straffområdet. Var hamnar den någonstans? Till Seppänen som skjuter! Poäng till Halland. Här kommer hörnan in ifrån höger. Man skjuter. Det är Jönsson över. Ja. Som har Hall. Som kan utveckla saker och ting. Bollen studsar och far. Var händer? Tar den vägen någonstans? Florén. Ska det bli en halvsituation? Och då leder det mål! IFK Motala gör ett slumpmål från ingenstans! Det kom väl från ingenstans det där, va? Ja, det är helt sanslöst. Ja. Vilket tungt mål för ett jobbandes Frillesås som får det här skitmålet emot sig rent ut sagt. Sätta en bra slutmening på matchen. Det är kamp, kamp, kamp. Det är väl tre ord som egentligen bestämmer den här matchen. Och synd om Frillesås som råkar ut för en sån här grej på slutet.